Hej, Ulf Seimer heter jag. Idag ska vi prata om inomhustäckning för mobilt bredband. Jag tänkte att vi skulle börja med att ta reda på var den närmaste basstationen finns, och det är också något jag rekommenderar att du gör om du tycker att du har dålig inomhustäckning. Så vi börjar med att titta på en sajt som heter opensignalmaps.com där man kan ta reda på lite mer info om närmaste basstation. Så häng med här! Jag har öppnat opensignalmaps.com och jag skriver in min adress. Jag befinner mig på Rökerigatan 19 i Johanneshov, som är ett av de förslag som kommer upp här. Jag väljer att bara visa Telias master eftersom det är Telia jag använder. Och jag föredrar att bara se vilka 3G-master som finns i närheten. Jag zoomar in lite här och ser att mitt här i kartan, det är där jag sitter och där finns det en 3G-station. Slår jag på 2G så ser jag att det finns en hel del stationer i närheten, men nu är det just 3G jag är intresserad av. Och om dömet av kartan här så befinner sig närmaste basstation i den riktningen och sen runt hörnet och bakom byggnaden, vilket gör att jag kanske har lite sämre inomhustäckning. Eftersom jag nu sitter en bit från fönstret in i rummet så kommer inte signalerna ända fram till mitt 3G-modem. Så vad kan vi då göra åt det? Jo, här kommer ett förslag. Man kan naturligtvis flytta sitt skrivbord närmare fönstret, för då kommer signalerna lättare att nå till 3G-modemet. Men det kanske inte är möjligt och då får vi helt enkelt titta på andra lösningar. Så om du nu inte kan flytta fram ditt skrivbord till fönstret, då hade ju en lösning varit att kunna dra fram till exempel 3G-modemet och placera det i fönstret. Men normalt sett så medföljer ju bara en 20 cm lång sladd och den kommer man ju inte så långt med. En lösning då, det är att ta ditt 3G-modem, skaffa en längre kabel. Jag har till exempel här en som är på ungefär 5 meter. Dra den långa sladden bort till fönstret, placera modemet där och ta en bit silvertejp eller någonting annat, dubbelhäftande tejp, och sätt modemet på rutan och se om du får bättre täckning av det. Ett annat alternativ som jag förordar är att välja en 3G-router med möjlighet att ansluta extern antenn. Just den här har magnetfotsantenner som du kan placera på utsidan. Och på insidan så finns det både en Ethernet-port och ett inbyggt trådlöst nätverk. Och det gör att du kan ha ett trådlöst nätverk i den lokalen där du väljer att sätta upp routern. På så sätt så kan du dra nytta av den både från datorer, smartphones, surfplattor och annat. Så du har fler funktioner och fler möjligheter än med ett vanligt 3G-modem. Ett alternativ till en 3G-router är att istället sätta upp en 3G-repeater. Den ser ut till exempel så här. På så sätt så kan man förstärka upp signalen från 3G-masten i det rum där den här är placerad. Och den kan man dra nytta av både för samtal och för surf. Och på så sätt så är den ju mer användarvänlig än en 3G-router, för att man kan dra nytta av den till flera funktioner. Den här kan ha 5 användare igång samtidigt, oavsett om det är samtal eller surf. Det man måste tänka på bara det är att man ansöker både hos operatören och hos PTS, alltså Post- och telestyrelsen, om ett tillstånd att använda den. Avslutningsvis, många frågar vilken som är den bästa operatören att använda. Det är en fråga jag hör nästan dagligen. Och det enkla svaret är att gå ut på opensignalmaps.com, sök upp den plats där du ska använda just ditt abonnemang. Se efter vilken operatör har basstationer i närheten. Därefter skaffar du om möjligt ett kontantkort, det vill säga bind dig inte för längre tid. Testa på den plats där du vill att ditt mobila bredband ska fungera. Det är ett par tips på vägen. Lycka till!